It's a beautiful day to be alive. Thank you, Lord. No, do you guys know that I'm a pastor's kid? No way. Yeah. Huh. My dad's a pastor. Yeah. Mina föräldrar är de finaste föräldrarna man någonsin kan ha. Det är inte de som ska få skulden för det här, utan det är sammanhanget och kulturen de är uppvuxna i. Det var verkligen här vi såg det för det är väldigt, väldigt speciellt. Ja, det är både sorg och glädje i det här på något sätt, lite grann. Ja, men sorgliga liksom på något sätt att men det som du har gått igenom, en lång period där du kände dig ganska ensam. Med det du kände liksom och inte riktigt. Ja, det var ändå många år där vi inte pratade på djupet, känner jag. Och det är fint att vi är där vi är idag. Jag förstod att jag var gay när jag var 12, men när jag var 15 så tog jag mig mod till att prata med mamma och pappa. Jag förstod även då att så här, det här är inte okej. Så hela resan från att berätta för mina föräldrar handlade ju mycket om att de då skulle hjälpa mig och be för mig att det här skulle försvinna. Självklart tror jag att både jag och mamma och pappa önskar att inte allt blev som det blev. Det första man gör naturligt är ju att be. Och lägger det i Guds händer. Och det fanns ju mycket i den, ja men överhuvudtaget det vi mötte, att det här var någonting som man valde själv, vilket vi självklart vill tydligt markera att vi inte tror idag. Och då tror vi att, jaha, hur löser vi det här då? Som om det gick att lösa. Och då börjar man ju naturligt i en kristen familj att, ja men då ber vi. Och så tror vi att det skulle starta någonting. Samtidigt vet jag ju att du många gånger pratade med mig i alla fall och grubblade med mig många gånger. Men hur kan det här vara möjligt? Hur går det här ihop? Alltså det började nog redan en process långt tillbaka. Jag tror tillbaka. Att jag var tidigare än dig. Ja. Alltså läser vi Bibeln så tar jag hand om minoriteter, utsatta människor, de som mår dåligt. Så att det här, det krockar ju när man tänker på det i efterhand. Ja men hur kunde jag inte förstå det direkt? Att här behöver ju Andreas omsorg och liksom hjälp och stöd på ett helt annat sätt. Mm. Inte att vi bara lägger det i Guds händer. Alltså det är ju väldigt nonchalant. Eller egentligen när man tänker så här. Det är så fint. Ja, men det är det, finns mycket. Det är så starkt. Ni är så underbar. Oh, ja, det är så mäktigt alltså. Ja. Mm. Vad fina ni är. Ja. Ni är bäst. Ja. Jag blir så glad, det är så oerhört. Ja. It's the same way, it's just not the same thing, the same thing. I've never kissed a boy, but I like the way he feels. Picture in his face. And I lose a piece of me. And I lose a piece of me. Det är min inbyggda titanklaff som tickar om ni undrar vad det är som låter i era lurar. Exakt, det är mitt hjärta. Det går tyvärr inte att få bort, alltså då får ni sätta micken här bakom örat kanske, men jag tror det är... Ja, vi kör. Märkte ni att jag filmade er i bilen? Nej. Jag har inte berättat för mamma och pappa. Så tänkte jag vad jag gör. Så hade det varit skönt att berätta för mormor och pappa. Det var så mycket som hände och han hade mycket vänner och han var iväg på det ena och det andra. Och på något sätt så tänkte vi att då kanske han ändå kan liksom på något sätt lägga det här lite på hyllan. Så ska väl det ordna sig sen också. Det får Gud lösa. Mm. Så att någonstans där blev vi väl glada över och lite lättade över att Andreas ändå hade så mycket att göra. Liksom. Han var inte instängd på sitt rum och grubblade hela tiden. Precis. Även om det naturligtvis fanns väldigt många sådana stunder har vi ju förstått i efterhand också. Men det gav nog oss någon slags känsla. Och då var vi ju också ganska så här, när det hände någonting så ville vi nog stötta till 100% att ja men då behöver han hjälp med den resan där eller där. Så vi gjorde nog allt för det också, lite med tanke på att det blir säkert lättare för honom att hantera det här. Mm. Ja. Bara någon som skickar. Jag är ju van vid
den här gröna spy-emojin nu, om man säger så. Det är inte bara kärlek man nås av efter att ha öppnat upp sig på det här viset. På grund av det vi varit igenom så tror jag att vi kommer få vara med och förändra en kultur och kanske hjälpa andra människor som går igenom det här idag. Det är nästan overkligt att jag tror om man inte förstår den kristna kulturen så kan man kanske inte ens förstå att det här är en grej i Sverige 2022, men det är så många som lever i den här typ av situationen som jag också levt i under så många år, så det är en liten bit kvar innan det är lika okej att vara gay som hetero i frikyrkan. Ha en fortsatt fin söndag. Välkommen tillbaka ikväll klockan 18 om du vill det. Var välsignad.